fram helt ärligt. Jag skickar aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding. Jag pallar inte med dem helt ärligt. Jag skickar aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding. Jag pallar inte med dem, they're out of my league. Hämta para, ingen ger dem, det är automatik. Att jag var ingen, nu jag är någon. Nej, det snacket är skit. Jag varit samma Adam genom hela fucking mitt liv. Ey, jag back på shun, hon gjorde ingenting, någonting i mannen, fuck. Vad tror de nu för tiden att det är konstigt? Jag sa back på shun, hon gjorde ingenting, någonting i mannen, fuck. Vad tror de? Jag vann inte någon lotteri, jag hämtade hit. Och vadå, det är inte meningen, det hände med flit. Ey, vinden ville testa sen den vände min skin. Jag sa vinden ville testa sen den vände ett fint. Ey, jag pallar inte med dem helt ärligt. Jag skickar aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding. Ey, jag pallar inte med dem helt ärligt. Skicka aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding. Ey, vad vill de mig? Jag vänner mig, jag hinner ej. Direkt när jag är uppe, det är på ruschen som du finner mig. Ey, du finner mig där. Hon sa det känns som det är en film. Är du här? Med tiden kostar och den springer iväg. We from the street cuz, we from the street cuz. Tror jag ska flax nu, we gotta eat first. När vi var dealers, didn't believe us. Men bro, what's up nu, they wanna be us. Ey, jag back på shun, hon gjorde ingenting, någonting i mannen, fuck. Vad tror de nu för tiden att det är konstigt? Jag sa back på shun, hon gjorde ingenting, någonting i mannen, fuck. Vad tror de? Jag pallar inte med dem helt ärligt. Jag skickar aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding. Jag pallar inte med dem helt ärligt. Jag skickar aura via stereon, det är magic. Folk har sex faces och jag skickar som en tärning. Plus har sex ladies som vill chilla med en badding.